Ja, här är vi mitt ute i skogen. Och här är nog den största myrstack jag har sett. Om jag står här nedanför då. Jag försöker... Oj, här var en mys. Ja, det är svårt att stå här utan. Men om jag står här. Ser vi det här? Den är ju långt över en meter här. Kolla. Den är ju enorm alltså. Jag ska flytta mig alldeles strax. Drygt en meter hög. Om man står här så är det liksom upp till hakan på mig ungefär. Så det är nog den största myrstacken jag har varit vid. Och då är ju frågan hur många myror är här. Det är rätt spännande. Som sagt, otroligt stort.